Ja, vi, vi kör väl vi igång kör, helt enkelt. Jag vill ha en lång frågestund, jag tror ja, att det kommer finnas massor av frågor. Precis. Så vi sätter igång. Välkommen Arne! Ja, men tack för det! Jo, jag har varit i Östersund och pratat några gånger tidigare men jag ska ändå säga några ord om vem jag är. För alla känner säkert inte till vad jag gör till vardags. Jo, jag är journalist sedan ganska lång tid tillbaka, jobbar i Umeå, har länge jobbat vid Sveriges Television som redaktör för de regionala nyheterna. Eh, hade inte tänkt skriva böcker, för, för det ges ut ungefär 10 000 böcker per år så man måste ha väldigt tungt vägande skäl för att spä på den bokfloden. Sen kom den här gruvbommen för en 15 år sedan. Det lanserades gruvprojekt lite varstans. Och nästan all information kom från de inblandade bolagen. Och då tyckte jag nog att det fanns skäl till en bok som sammanfattade bilden av att det ja, men faktiskt finns miljöproblem även i gruvbranschen i Sverige. Och, och sen var, var jag fast i det här bokskrivandet och efter bok nummer tre så sa jag upp mig från SVT 2017 och har sen fortsatt att skriva om eh, naturresurser, inte minst gruvor, klimatomställning, de regionala klyftorna i landet. En del av böckerna finns, finns där borta. Och det jag kommer att prata om idag det är mest hämtat ur den senaste boken som heter Norrsken drömmen om den gröna industrin. Men för att komma till saken så Jag tror att det finns en bild av hur en gruva ser ut som åtminstone många har än idag. Och det är att det ser ut ungefär så här. Det vill säga en Liten, ett litet industriområde med en parkeringsplats och lite byggnader, och sen sån där gruvlave där gruvarbetarna åker ner med hissen på morgonen och så skickar man upp malmen åt andra hållet. Ja, så det tar ju lite plats men det, det är ändå ganska måttliga ytor. Och så kan det se ut. Det här är Renströmsgruvan utanför Skellefteå som är igång fort, fortfarande och kommer vara det i flera år, en ganska lång period till. Men mer typiskt för dagens gruvbransch, det är det här. Det här är Aitikgruvan utanför Gällivare. Eh, dagbrottet är 3,5 och kilometer på den ledden, drygt en kilometer tvärsöver, och 550 meter ner har man kommit vid det här laget. Eh, man bryter ungefär 40 miljoner ton årligen. Falu koppargruva kanske är ett begrepp för de flesta, en del kanske har varit och tittat där. Eh, och där. Den var ju igång under ett antal hundra år och, och där bröt man 28 miljoner ton under hela dess livslängd. Så Det tar man ut här på nio månader. Det här har lite relevans för det som är på gång i, i Oviken också, för att den här trenden mot att gruvor blir större och större eh, där, där passar de här fyndigheterna in väldigt väl. Eh, anders Ola berättade att 42 miljoner ton söker man tillstånd till nu från Our Energy. Men den fyndighet som man grovt har kartlagt den är på 2,5 miljarder ton. District Metals har en fyndighet som är också är mer översiktligt kartlagd på 2,8 miljarder ton. Och när jag såg de där siffrorna så, så studsade jag ändå lite. Så jag, jag tog och ringde till, till LKAB och frågade, hörni, hur mycket har ni plockat upp i Malmfälten sedan 1890 när ni började? Och, och det, den totalsumman är 2 miljarder ton. Så det här är alltså väsentligt större potentiellt än det LKAB har plockat upp i Malmfälten sedan de började. Med den stora skillnaden att här handlar det i, i Oviken om dagbrott. Eh, så, så det här är en, en allmän trend, inte bara i Sverige utan även globalt, att, att gruvorna blir allt större och att den totala mängden som man plockar ut den ökar också. Det kom en FN-rapport bara nu här, i, i förra veckan faktiskt som tittade på, på uttaget av naturresurser totalt. Och, och där sa man bland annat att på de senaste 50 åren så har uttagen i världens gruvor ökat från 2,7 miljarder ton årligen till idag 9,6 miljarder ton. Alltså mer än en tredubbling. Och kollar man på Sverige, ja, men då har man samma trend. Den här blå kurvan, det är antalet gruvor som är i drift i Sverige. Och det, det har ju sjunkit från ungefär 100 till idag så är det knappt 15. Men samtidigt så produceras det ju mer och mer. Och, och de här kurvorna, det borde ju i sig vara en anledning till oro. För att det handlar om ändliga resurser Och om då kurvan ser ut så här Då finns det någonstans en punkt där det inte går att fortsätta På, på den banan eh, Det man också kan säga det är ju att alltså, gruvverksamhet är inte miljövänlig den, den innebär definitionsmässigt stora ingrepp i naturen och en hel del Eh, risker för miljön och det har ju anders Olav också gett en del, del fakta kring. Eh, och, och det gäller även om allting sköts på bästa tänkbara sätt. Men problemet är att även i Sverige går det tyvärr att hitta exempel där det inte har skötts på bästa tänkbara sätt. Han, visst ser han bekymrad ut? Christer Fjällstedt heter han. han, han är en av ett halvdussin personer som dag och natt, året om, sköter vattenreningen vid den här gruvan som man ser en del av i bakgrunden. Den var igång under två år eh, mellan 2005 och 2007 innan den gick i konkurs. Eh, och, eh, man hade fått ett tillstånd att släppa ut 500 kilo zink årligen ut till, till vattendragen. Eh, året efter konkursen, när vårfloden kom, så läckte det ut 200 kilo zink per dygn. Och, eh, undersökningar som har gjorts sen, det är att om inte Christer och hans kompisar höll igång vattenreningen då skulle det läcka ungefär 80 till 100 ton eh, zink och andra metaller ut i Juktån som är ett stort biflöde till Umeälven. Även med den här vattenreningen så går det att uppmäta höjda metallhalter 2-3 mil nedströms. Nu håller man på att städa här som bäst. Det, det är statliga pengar som används till det. Det kommer att kosta ungefär 400 miljoner att städa efter det här gruvprojektet. När jag har tagit upp det här exemplet med, med folk från gruvbranschen, då, då ser de bekymrade ut. De, de tycker inte det här är bra. Men så brukar de säga att amen, det här var ju det sista gruvprojektet som Godkändes enligt den gamla miljölagstiftningen Men nu har vi ju miljöbalken Så, så då kan inte, inte sånt här hända Men då är det här ett intressant exempel Det här är eh, gruvan i Kaunis var det, en järnmalmsgruva som öppnades för eh, drygt 10 år sedan Även den gick i konkurs efter två år En av Sveriges största industrikonkurser någonsin med 12 miljarder i underskott Och Redan medan den var igång så, så restes det en hel del frågetecken kring hur man skötte miljöhanteringen. Men det, det har blivit ännu tydligare i efterhand. Eh, avfallsdammen där man alltså lägger restprodukterna, den brast efter ett par månader redan. För att man hade byggt den med felaktigt material. Nedanför de här avfallsdammarna så har man ett klarningsmagasin. Alltså, där samlar man upp vattnet och renar det innan man skickar ut det. I det här fallet går det ut i Monio älv. Eh, den hade byggts 8 av den storlek som man hade angett i tillståndsansökningen. Eh, runt dagbrottet, runt alla dagbrott är det en viktig fråga. Hur mycket sjunker grundvattnet? Och i ansökan hade man sagt att det kommer inte vara något problem, vi kommer ha en grundvattensänkning på några decimeter. Just för konkursen så var grundvattensänkningen 17 meter. Och det, det var en zon på ungefär en kilometer kring dagbrottet som var påverkad av, av sjunkande grundvatten. Så tyvärr, det här är två exempel, det, det finns fler. Eh, exempel på att även i ett land som Sverige så inträffade allvarliga missöden och ibland görs det genast medvetet i kurvorna eh, från inblandade bolag. Men jag, jag ska försöka vara, vara schysst här för jag skulle vilja beskriva det som att gruvbranschen idag i Sverige är tudelad. Tar man de etablerade bolagen LKAB, Boliden och så vidare de har också sina miljöproblem, utan tvekan. Men de har ändå ganska tungt vägande skäl att sköta sig någorlunda snyggt. För de vet att de ska hålla på i 50 eller 100 år till. Så, så där hittar man inte de här med grova trampen. Men, men sen finns det ungefär 100 andra bolag som letar efter fyndigheter och gärna vill få igång gruvor. Och där ser jag helt andra ekonomiska drivkrafter. De är beroende av att det finns investerare som hela tiden pumpar in pengar i de här projekten. Och Då säger man ju inte att ja, men vi har en del miljöproblem, det kommer att kosta pengar det här. Utan där finns det ett väldigt, väldigt starka ekonomiska drivkrafter för att skönmåla bilden av, av, av projekten och att gena i kurvorna när det gäller Kostnader för miljöåtgärder när man startar Det här är lite om, om nuläget Men nu går vi in i en ny period kan man säga för att vi, har, vi har nu den här hela klimatomställningen och den är nödvändig men det, det är så att den också ställer krav på en hel del metaller och nya metaller. Det är inte bara längre järn och koppar och zink och aluminium, och så, de här som vi har använt ganska länge utan det är en massa annat. I batterierna i bilarna så behöver man litium och man behöver kobolt och grafit och nickel. Uh, I vindkraftverk så är det sällsynta jordartsmetaller och de, de ämnena använder man även i elmotorer i elbilar. och Ämnen som platina och palladium de kommer man att behöva mycket av när man ska tillverka vätgas som ingår i många av de här nya industriella processerna. och Vanadin som finns här i Oviken det, kan i alla fall bli en, ett viktigt ämne om man ska bygga de här riktigt stora batterierna som man kanske ställer upp vid en vindkraftpark eller en stor solanläggning. Så det kommer en massa prognoser nu om hur, hur stora de här ökningarna av metallbehoven kommer att bli. Jag ska inte trötta er med, en, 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 med att rabbla upp en, en mängd siffror, men jag tar bara en av de här prognoserna som har kommit, som är lite tyngre. Det, det är en organisation som heter International Energy Agency som gjorde en stor rapport om de här metallbehoven. Och bland annat tittade man på, på batterisektorn, just, batteriindustrin, för den väntas växa väldigt snabbt under de kommande åren. Och Det man kom fram till är att mycket nickel behövs, ännu mer grafit och kobolt och mest är det litium. Så vi kollar hur mycket kommer ökningen att bli när det gäller litiumbehoven i batteribranschen. Vi gör det med två snören. Det här snöret det symboliserar litiumbehovet nu 2020. Så vi ska se vad som händer om vi förflyttar oss till 2040. Och då får jag hjälp här. Ta tag i den änden och så rullar vi ut det här 2040 snöret och hamnar då ungefär på andra sidan av scen. Här var vi 2020, där är vi 2040. Vad gäller litiumbehoven i batteribranschen. Tack. För de som gillar exakta siffror, det gör jag nämligen, eh, 42 gånger mer. Och det är ju förstås ett problem med, med den typen av ökningar. Eh, och alltså, gensvaret på, på det här från politiskt håll, det är ju att vi måste ha mer gruvor, vi måste få fram mer metaller. Ser ni inte prognoserna? Den svenska regeringen ligger ju på eh, man håller på nu att bädda för att släppa förbudet mot uranbrytning. Man har också gjort en del andra, eller håller på med en del andra regelförändringar som ska göra det lättare att starta gruvor. Och när det gäller EU, så, faktiskt så sent som igår, så togs den allra sista delen av beslutet om en helt ny inriktning när det gäller mineralpolitiken inom EU. För EU har ambitionen att, att det ska produceras mer av de ämnen som alla de här ämnena som jag räknade upp och en del andra också. Man har gjort en lista med 34 ämnen som man räknar som kritiska. Där finns bland annat vanadin med. Och där säger man att minst 10 procent, men gärna mer. Minst 10 procent ska brytas i gruvor inom EU. Området. Och det låter ju inte så mycket 10 procent, men med tanke på att siffran idag för många av de här ämnena är noll, så kommer det att innebära en ganska märkbar förändring. Sen finns det en annan lista över ämnen som man klassar som strategiska, delvis är det samma ämnen, bland annat koppar och nickel ingår där. Men, och, och där säger man att där vill vi att det går fort och få tillstånd. Så att det kommer vara en, ett slags snabbspår för gruvor för de ämnena. Så att från det att man lämnar in ansökan så ska det ta 27 månader till alla tillstånd är klara. Det kan också få en ganska stor betydelse i, i Sverige. Så det går att se de här förväntade stora ökningarna av metallbehoven och det, det går att se den politiska viljan att det ska brytas med utvinnas mer metaller på olika sätt. Och egentligen, det låter ju väldigt logiskt. Ja, men ska vi klara det här med elbilar och ställa om stålindustrin och så vidare. Och så vidare ja, men då måste vi väl ha de här metallerna. Eh, men det finns hakar med det här resonemanget och det är det jag tänkte komma till nu. För verkligheten är något mer komplicerad. Som jag redan har varit inne på, Anders Olof gör också, alltså gruvar är inte en miljövänlig verksamhet. En, en ytterligare utbyggnad av eh, gruvverksamheten kommer att få väldigt allvarliga miljökonsekvenser. Inte bara i Sverige utan eh, även på andra håll i världen. Men, men sen är det faktiskt så att det är ju ändliga resurser. Och det börjar märkas när det gäller en del metaller och det tydligaste exemplet är koppar. Koppar har använts i flera tusen år men det är under de senaste 50 åren den mesta av all koppar har plockats upp ur backen. Så går man tillbaka till industrialismens början där i mitten på 1800-talet. Då var genomsnittshalten av koppar i världens koppargruvor 10 1900 var det fortfarande 4 procent. De senaste undersökningarna som jag hittat, då är man nere på 0,8 eller till och med 0,6 och i Aitik är det 0,2. 99,8 procent är avfall. Och alla förstår att den, den processen kan man inte fortsätta med hur länge som helst. 1900 behövde man ta upp 25 ton malm för att få ett ton koppar. I Aitik måste man plocka upp 500 ton. Så, med den här, om man satsar på den här vägen, att, att lösa klimatomställningen bara genom att öka uttaget av metaller och andra ändliga resurser. Då får man väldigt många miljöproblem. Och man kommer att möta, ganska snart faktiskt, de här begränsningarna i tillgången på resurser. Att det blir svårt att få tag på grejerna. Men det är faktiskt värre. Det är betydligt värre. Det är en forskare vid den finska geologimyndigheten GTK, han heter Simon Michaud. Han har ställt det jag tycker är rätt fråga. Det vill säga, hur mycket metaller behöver vi för att åstadkomma ett helt fossilfritt energisystem? Vi kör på ekonomiskt som vi har gjort hittills, men alla fossila bränslen ska bort, alltså i bilarna, i elproduktionen, i uppvärmningen, i industrin. Rubbet ska bytas ut mot något annat. Och Sen har han jämfört de här, det han har kommit fram till i en tusensidig rapport med de kända tillgångarna av de här metallerna. Och då ser det ut så här, när det gäller batterimetallerna. Tack och lov, vi har mangan så det räcker. Men sen är det ju ganska kört. Det, det är bara bråkdelar av en sådan omställning som det finns resurser till. Det går säkert att hitta ännu mer, men då blir miljökonsekvenserna än mer problematiska. Exempelvis är den hel del bolag som nu tittar på havsbottnarna med eh, helt oöverblickbara eh, miljömässiga konsekvenser. Eh, så, och jag, så den här typen av prognoser ska man förstås eh, syna väldigt noga. Jag har försökt att göra det och jag, jag hittar saker som det kanske går att skruva på. Det, det man byter idag ut litium mot andra ämnen i batterier, det kan hjälpa upp det hela. Vindkraftverken blir mer effektiva och solpanelerna också. Men jag hittar ingenting som i grunden ändrar på hans resultat. Så den här vägen i klimatomställningen, att lösa det genom att skotta upp mer malm ur gruvorna, den, den är, dörren är stängd. Det kommer inte att gå. Anledningen att det nu går att, att ta en del steg i den riktningen, det beror egentligen bara på att vi lever i en extremt orättvis värld. Där den här så kallade gröna omställningen är begränsad till delar av Europa, delar av Nordamerika och, och Kina i någon mån. Uh, ja, det här var ju ingen munter budskap. Var det det här ni hade, hade trott att ni skulle utsättas för uh, en, en vårkväll? Uh, men jag ska använda några minuter nu för att visa att det går ju faktiskt att göra saker på, på andra sätt. Det, och, och Det handlar ju i grunden om att det är klart att vi måste göra de här teknologiska skiftena. Det är klart vi måste köra bilar på något annat än, än eh, bensin och diesel. Och stål måste definitivt tillverkas på ett annat sätt. Och, och, eh, detsamma gäller för, för elproduktionen. Den ska inte, kan inte göras med kol och gaskraftverk. Men det här måste ju kombineras med en ytterst effektiv hushållning med både energi och ändliga resurser. Det, det första. Och egentligen självklara, det är ju att man, det måste återvinnas så mycket som bara möjligt av de metaller som redan är upplockade. Där finns mycket att göra. Det, det har kommit flera FN-rapporter på slutet, det har också kommit en just om återvinning, och den visar att fortfarande så brister det jättemycket. För en, en hel radda av de här ämnena, som till exempel litium och sällsynta jordartsmetaller, återvinningen är i princip noll. Faktiskt, det finns positiva exempel Northvolt som bygger batterifabriken uppe i Skellefteå De bygger det jag tror kommer att vara den första återvinningsanläggningen i Europa för batterier där man plockar rätt på allt som finns i batterierna. och Det är ju jättebra men det måste göras överallt i, i och i väldigt stor skala. Den andra saken är ju att det finns ju en del metaller som faktiskt redan är ovan som det gäller att ta rätt på. Det, det finns en del i gamla ledningssystem och så, sånt som ligger i soptippar som faktiskt är ansenliga mängder. Men det, riktigt mycket finns i avfallet. Vid både nedlagda gruvor och gruvor som är igång. Där har, har det precis SGU och, och Naturvårdsverket gjort en rapport som visar på det här. Och jag jag börjar titta på, på de här volymerna som de då har kartlagt och Till exempel när det gäller sällsynta jordartsmetaller, så det som finns vid nedlagda gruvor och, och även aktiva då, gruvor i avfallet i Sverige Det är lika mycket som en årsproduktion i världen av sällsynta jordartsmetaller. För kobolt är det fyra tiondelar av en en världsproduktion av det ämnet. Så det, det är stora mängder som, som faktiskt finns där och som skulle, inte allt, men, men en hel del av det går att ta rätt på. Eh, men sen kommer vi till det som är lite mer trixigt. Det, det som handlar om verkligen hushållning på allvar. Och jag tänkte ta några exempel från transportsektorn, för, för där blir det så tydligt tycker jag. Det här det är en av Volvos senaste elbilsmodeller. Den, den heter EX-90. Den väger 2,8 ton. Den har en motor på 500 hästkrafter och ett batteri som är ungefär dubbelt så stort som en medelstor bil. Och utifrån det jag har sagt hittills om den begränsade tillgången på alla de här metallerna så är ju inte det här en del i klimatomställningen. Det här är ju en återvändsgränd. Och tyvärr, de flesta elbilar som man kan köpa idag Det är en del i denna återvändsgränd. De är alldeles för stora, alldeles för tunga. Det gäller för bilar i allmänhet. Den genomsnittliga eh, svenska bilen har gått upp med 350 kilo i vikt sedan 2008. Så bara där finns det ju mycket resurser att spara. Och och då har jag läst en fransk ingenjör, han heter Philippe Biot som har skrivit en, en bok som heter The Age of Low-Tech. Och Han säger att, ja men herregud, bilindustrin borde ju inspireras av den här bilen istället. Citroën, de Chivaux, som byggdes under efterkrigstiden fram 60-talet. Vikt 600 kilo. Den största modellen hade en motor på 36 hästkrafter och den går att laga nästan hur många gånger som helst. Eh, idag skulle den förstås ha en elmotor och vara lite mer trafiksäker. Men, men ni fattar själva poängen. Det går naturligtvis att bygga bilar oerhört mycket med resurssnålt. Enda skälet egentligen till att det inte görs det är att det, det finns ju inte lika mycket vinst att hämta i att bygga sådana här bilar som att bygga den här. Eh, så så det, där, där går det att hämta mycket Uh, Spara mycket resurser. Men sen kommer vi till det som är lite svårare ändå. För att sen mitten på förra århundradet så har ju mycket av samhällsplaneringen kretsat kring bilen. Det är så man bygger, har byggt städer och, och, uh, och även överbryggat avstånden mellan städer. Genom att bygga stora bilvägar, anlägga parkeringsplatser. I Sverige idag finns det mer parkeringsyta än bostadsyta. Till exempel. Och Att vända det, den skutan, det, det är ju en ganska stor uppgift. Men, men faktum är att det är en del städer både i Europa och i Nordamerika som tar sig an den uppgiften. Och Det kanske bästa exemplet är det här. Paris. Som siktar på, sedan ett antal år tillbaka, på att bli det man kallar en 15-minuters stad. Alltså det man behöver i vardagen. Det ska man kunna nå till fots eller med cykel på en kvart. För att uppnå det, man har stängt två stora genomfartsleder. Man håller på att bygga om i stor skala gator så att man tar utrymme från bilarna, de har som en fil kvar att åka på, och utvidga utrymmet för gång och cykeltrafik. När OS startar i sommar så räknar man med ha 418 kilometer gata ombyggda enligt det här. 75 procent av gatuparkeringarna har man tagit bort. Bilfritt vid skolor, så att barnen ska kunna ta sig för egen maskin fram och tillbaka till skolan. Det senaste är att, efter en, att man efter en folkomröstning har infört differentierade p-avgifter. Så ska man parkera en sån här tung suv någonstans, får man betala tredubbel p-avgift. Så det går ju att, att göra saker på ett annorlunda sätt. Men man kan, och ja, alltså Det här har gett resultat. Alltså den första utvärderingen är 20% mindre biltrafik i Paris. Sen man, man har, har börjat genomföra det här med, med framförallt att ge mer utrymme för gång och cykel. Hur långt kan man nå då? Kan man verkligen som på ett, ett mer genomgripande sätt minska resursanvändningen? Och där finns det en, tycker jag, viktig studie som har gjorts vid ett universitet i Kalifornien. De tittar på hur mycket litium skulle behövas för att ställa om hela den amerikanska bilparken till eldrift fram till mitten av århundradet. Och att de valde litium, det är för att det är det ämne som det behövs allra mest av. Och, och först utgick de från att allt skulle fortsätta som idag och i USA betyder det nästan lika många bilar som människor i landet. Eh, och stora bilar. Och då skulle bara den här batteritillverkningen i, i, kräva tre gånger dagens världsproduktion av litium. Och det är ju inget bra. Eh, sen la de in ett tak på hur stora batterierna får vara. Då sparar de 40 procent. Sen gjorde de allt det här som forskningen har visat Alltså jättetydligt, som har effekt på att minska behovet av bil. Alltså mer kollektivtrafik, bättre förutsättningar för gång och cykel, eh, trängselavgifter och så, och så vidare. Till sist hade de minskat litiumbehovet med 92 procent. Man kan säkert diskutera de sista procenten, men ni fattar själva poängen. Det går verkligen att göra saker så oerhört mycket mer resurseffektivt. Jag skulle kunna fortsätta en timme till och ge exempel från andra delar av, av ekonomin men det ska jag inte göra. Jag tror att ni har fattat poängen och det finns fler exempel i, i boken. Men det, det som är kontentan är att det, det skulle vara möjligt att förena de här teknologiska skiftena som behövs i klimatomställningen men att göra det på ett mycket mer resurseffektivt sätt så att man inte eh, behöver öppna Orimligt många nya gruvor. Några kommer säkert att behövas men det, det, det är möjligt att hålla det inom gränser. Ja, men då är det väl bara att göra så här. Det finns en stor, ett stort hinder kvar. Och, och det är ju att det vi har sett på de senaste åren det är att att industrin efter att först ha hållit emot överhuvudtaget till klimatomställningen så, så bör de ju vara med på tåget när det gäller det här med att, att byta teknologi. Bilindustrin, ja men de tävlar ju om att vara först med nya modeller som är, går på el. Och det, det är faktiskt samma nu med stålet att, eh, att det, nästan alla stora ståltillverkare vill byta tillverkningsmetod för att få ner koldioxidutsläppen. Men har ni hört något företag någonsin säga att vi ska tillverka mindre? Det, det händer ju inte. Det ju, skulle ju strida mot de mest grundläggande ekonomiska drivkrafterna i dagens ekonomiska system. Så, så där finns en helt central avgörande konflikt som det gäller att ta, ta i tur med. Den, den går det inte att, att väja för. Men så det är en stor uppgift att vända utvecklingen åt rätt håll. Och det, det kommer framför allt att kräva många människors engage engagemang. Men det jag hoppas att ni ändå tar med er från kvällens möte, det är att det är möjligt att klara det här. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat. Jag visar det här bara. Det här, här ser ni hur ni kan nå mig om ni kommer på grejer som ni vill fråga framöver. Och sen har jag en Facebookgrupp som heter också där jag skriver om sådana här grejer som jag eh, jobbar med dagligdags.